Okej, nu ska det gå. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Nu ska det gå. Jag börjar lära mig, jag börjar bli en bra läkare. Så nu har vi plan C här. Vi ska ta bort levern till att börja med. Kan vi bara sticka ner handen här och gröpa runt? Jag tror vi måste skära bort först. Vi får ta sågen. Vi börjar med sågen. Det här är bra, det här är riktigt bra. Nu är vi på G. Så där ja. Och sen lugnt och försiktigt. Vi ska inte skada några organ just nu. Inga organ ska gå sönder. Så där, såga fram och tillbaka. Ah, det går ju bra. Okej, as. Ledsen för levern, Bob. Det är lugnt, det är bara lite stick. Kom igen, det ska inte vara så petnoga. Så där ja. Så måste vi borra riktigt in så här. Titta och lär nu folk. Det är så här man gör operation. Lita på doktor Utter. Inga problem. Okej, sågen ligger i. Det var inte mer igen. Bort med sågen nu. Okej, såg. Tack så mycket för hjälpen. Japp, den flög åt helvete. Okej, sådär. Kom igen, lever. Lossna nu, tack. Vad fan är det här? Det är geléklump. Vad är det här för någonting? Kom igen, lever. Du är i vägen. Kom igen. Lossna. Varför är det så geléaktigt? Kom igen. Den sitter fast. Okej, plan B. Okej, lever. Om du ska vara i vägen, vi tar den här. Nu jäklar. Okej, dags att såga in. Nu går det så smort här. Okej, lungan lossnade. Det var inte riktigt där vi skulle göra. Problem igen. Det är lugnt. Allt vi behöver göra nu är bara trycka ner handen emellan benfliserna och magsäcken och sen dra upp hjärtat. Kom igen. Hur svårt ska det vara? Kom igen, gröpa runt. Vi borde ha tvättat händerna innan också. Men det är lugnt. Det är inga problem. Okej, lever, nu är du i vägen. Nu ska du bort här. Yes. Kom igen. Dra geléklump. Okej, vad har vi mer för? Vi måste hitta något nytt att arbeta med här. Vi har en såg där. Hammare där. Nu kan vi ta skalpellen, eller? Okej, Bob. Vi är snart färdiga. Jag kan se hjärtat. Allt behöver vi göra. Jag bara skära lite grann. Okej, lite bättre kanske. Men, kom igen. Det är för mycket ben i dig, Bob. Det är för mycket ben. Du behöver inte oroa dig, Bob. Jag har gjort det här miljontals gånger. De flesta patienterna brukar inte överleva dock. Men vi hoppas att du är en av dem. Kom igen. Kom igen. Det här är inte okej. Det här är inte okej. Vi är så nära. Vi är så nära. Vi måste göra det här för Bobs skull. Okej, hammaren. Det är final touch i hammaren. Kom igen. Hur kan du... Håll hammaren som en normal människa, tack. Och håll ut. Jag är snart där. Okej, svetten rinner men det är lugnt. Så länge vi behåller fokusen. Sådär. Allt behöver jag bara flytta på lungan. Och vi behöver sågen, vi behöver sågen. Sågen. Där är sågen. Grymt. Okej, dags att såga lite grann. Perfekt. Okej, vi har snälla nu. Håll ut, Bob. Kom igen. Lungan är alltid i vägen. Okej, bort med lungan. Allt behöver jag ta bort lungan. Och sågen är i vägen också. Så där, nu. Sträck dig efter hjärtat. Kom. Fuck! Vi var så nära. Åh, Bob. Jag tänker inte upp. Jag tänker göra det här. Jag ska bli en bra kirurg någon dag. Träning ger färdighet. Och nu har vi tränat en hel del. Jag känner att det känns bra just nu. Jag vet vår teknik. Vi börjar med att såga bort bröstkorgen. Okej. Okay. Sådär. Fantastiskt. Lugnt och försiktigt nu. Utan att skada någonting som inte behövs. Så ja. Nu har vi det. Såga på. Okej, ledsen för ansiktet, Bob. Det är lugnt. Ah, sådär måste man göra. Fram och tillbaka, sakta men säkert. Det går. Det här är väldigt effektivt. Och, oh shit. Sågen fastna i, det var inte. Ledsen, Bob. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Vi är på G nu. Jag känner det. Det är lugnt, jag tror han känner det här en del också. Okej, sen behöver vi bara ta bort de här små benfliserna. Sådär, vi gäller bara att komma emellan här. Okej, benen ska...
Shit, jag tappar pincetten. Kom hit. Åh, nej. Ledsen Bob. Igen råkar jag flytta på din lever. Måste man verkligen ta bort levern? Allvarligt. Det verkar inte finnas någon. Ge mig pincetten. Det är den enda. Hur kan vi ha en pincett, folk? Vart är mina assistenter någonstans? Han tappar blod något enormt snabbt också. Ja, vi får såga vidare. Ingen ro, ingen vila. Fuck, jag tappar sågen. Det är lugnt, vi tar den här. Vi tar borren. Nu jäklar. Sådär, nu ska vi ta oss rakt in. Det här, så här. Det här går bra, det här går bra. Se och lär nu. Se och lär. Okej, han tappar blod jävligt snabbt. Det var inte riktigt planerat. Nej. Okej. En till såg. Såg brukar lösa problem. Kom igen. Vi ska in till hjärtat. Om det är så det sista vi gör. Det var det sista Bob gjorde i alla fall. Det var, operationen var hans sista.